Sent en natt när jag gick hemifrån en kompis hörde jag hur det mullrade som tusan ifrån järnvägen. Jag gick runt stationen till spårsidan. Då såg jag ett TB-lok med det här rälståget. En av mina många släktingar som jobbat inom järnvägen har jobbat på Banverket och Infranord under 40 års tid. Han berättade att han jobbat ombord på ett sånt här tåg och förklarade lite hur det fungerar. Man kör ut längs linjen till den plats där rälsen ska bytas. Sedan spelas rälsen av tåget bakåt genom sista vagnen. Bakom tåget har man en rälsgående traktor eller ett lok eller något annat som man kan förankra rälsen i. Sedan kör man rälståget framåt så att rälsen dras av tåget bakåt. Samtidigt styr man iväg rälsen så att den landar på önskad plats. Stoppet i Schlafors berodde förmodligen på att det här IC-tåget kom ikapp och ville köra om. Ja, det var allt för den här filmen. Och så hoppas jag ni kommer ihåg att gilla och dela och följa kanalen och kommentera och allt sånt där. Adjö!